Vi har fått ett tittarbrev, frågor. Jättefint. Ska vi se vad han skriver. Hej Roger med ett hjärta. Det är signaturen R som skriver till mig och undrar hur ska jag göra för att hitta min egen röst? Alla säger att jag liksom låter som Bruno Sjöjer. Har du några tips? Men hur ska man hitta sin egen röst? Vad är det någonstans? Du måste prova olika röster. Du måste imitera. Det är skitbra. Och till slut, det kan ta 20 år. Så kommer din röst fram. Jag grillar en kyckling.